I Sverige har vi nu haft bostadsbrist så pass länge att människor har vant sig. De få som kommer in på bostadsmarknaden gör det antingen genom rekordhöga banklån eller genom att hyra i andra eller tredje hand. Det behöver byggas över 200 000 hyresrätter till år 2025. Och ändå händer ingenting. Kan vi få bostadssverige på fötter igen? Men det är klart vi kan. Staten, de behöver ge pengar till investeringsstöd och låna ut pengar till företag som vill bygga. Bostadsföretagen behöver mark till bra priser för att kunna bygga och därför måste kommunerna bli snabbare på att förse företagen med billigare mark. Det är också så att skatten på hyresrätter är högre än bostadsrätter. Orättvisa skatter som hindrar ökat byggande måste bara lagstiftas bort. Har vi råd att sätta fart på bostadsbyggandet då? Alternativet är att låta marknaden sköta byggandet. Och det har ju gått så där eftersom bristen på bostäder bara ökar och ökar. Och eftersom fler bostäder leder till fler jobb så är det en bra affär för alla. Så vad väntar vi på?